parenting. Jag kissar ner mig eller? Åh, hur fan ska man hoppa? Jag landar upp här uppe. Hoppa ner, hoppa ner, hoppa ner. Jag har bara en pistol. Här då, han drar, han drar. Bort, bort, bort. Han är breakad. Han är downad, han är downad. Där inne. Där inne, eller? Ja, downad. Jag kommer. Oh, det blir beamad från vänster, beamad från vänster. Det blir här, det är från där. Det är två pass här mot mig. Yes, de måste tracea. Tog han. Jag downade en, slog ihjäl honom. Det är en kvar, han är vid koppen, mot koppen, han skjuter på mig. Jag måste ladda om. Så kör vi inte. Åh, oh, jävlar. Han är broken, team wipe, team wipe. Bra, bra. Oh, jobbat ändå, grabbar. Så ska det se ut. Tack för att vi ändå beslutade oss för att engagea, trots att jag åtskilda gånger fick se det bara när vi stod. Men det var ju, det gick ju bra. Det var tur att den här killen stod och plockade upp vapen så jag kunde slå igen. Du löser det där, det märker man ju. Han kommer upp nu, han kommer upp, han kommer upp. Ja. Eller? Ja, de är i huset ju. Ja, de är i lilla huset. De är också på baksidan. En downad, en downad. En i höger om, han springer in nu. Jag pushar. Same. Team wipe, triple kill. Bra. Bra, bra, bra. Dit har vi jävla långt. Ja, det snipas mot oss. Mot de är här! Downa! Fan, det var ju Bruce! Tog två! Snyggt. Nej, han är här! Han är död, team wipe. Grymt, jag är downad. Jävlar, vilken tur att jag kollade upp där. Ja, de tar bilen. Hoppas de åker därifrån. Nej, de åker till mig. No. Deployable cover! Deployable cover! Du såg hur det hjälpte. Har det någonsin varit bättre? Den räddade mitt liv. Jag är inte dum. Han kommer bakom nu. Jag kan inte komma ut! Jag dog. Down him. Jag börjar. Så han kvar va? Vart fan är ni någonstans? Team wipe. Du är på taket, du är på taket. Han är nästan broken. Det är folk här nere också. Han snipade mig. Moving here. Från var? Badhuset. Jag breakade honom. Downade honom. Nice. Mm. Håll koll bara nu så att ingen kommer upp på stegen. Ja, ja. Men det är inte alls med vår bounty tyvärr. Nej. Vi fortsätter pusha medan han är nere. Vi har dålig läge på honom. Där uppe! Ja. Target spotted. Enemy UAV overhead. Vi kommer att komma där borta. Target spotted. Nej, han ligger där. Han är kvar där, Victor. Oj, han beamade mig. Han är eliminerad. Bra, bra, bra. Ja, nu dog han. Han är död. Han är död. Va? Alltså, han på taket. Han är död. Han dog också. Tog han som tog bountyn, han är död. Skulle kunna krascha min bil in i den här andra bilen. Eller min helikopter med det. Ska jag göra det? Ja, det är ju folk här. Men done. Va?
geni. Han hoppade tyvärr ner, men... Aj, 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 jag blir mördad. Jag är död, men jag tog kontraktet, så måste gå på sängarna. Vad tar vi över här? Någon går upp på stegen. Jag har taket. Alltså, jag inte döda den här killen. Fan. En död, en död. Skäms. De kommer in nu, de kommer in. All right. Down och där. Ja, jag är downad. Vi är döda. Ja, en är downad, en är... Ja. Team white. You're barely bleeding. Oj, så bra. Alltså, det där var så... Head now. De är där, på marken. Down honom. Snyggt. Tack. Hans kompis springer dit nu. Har en kille dit också? Ja. Bra. Headshot, han blev levande lite. Snyggt. Bra. Det var tyvärr inte av mina som är ute. Moving up. Där då. Hold, cancel that. Target spotted. Han går uppåt. Det är en längre ner också. Okay. Där är han. Target spotted. Och där är han. Target spotted. Nu kommer han. Ah, jävlar, han downar mig. Fan, jag såg honom aldrig. Han pushar mig nu, han pushar mig. Ja, ah, jag måste ladda om. Bra position. Om du kan. Target marked, bring it down! Strike 3-1, good copy. Strike it back. Fire over here! Fan, jag såg aldrig att han sprang där. Wreck it. Jävla pissspel! Focus. Åh! Försökte plocka upp en armorbox. Tror du att det gick, eller? Nej. Stämmer. Nej, dina grejer är kvar där. Jag blev som sagt snipad på, jag vet inte vart det var ifrån. Jo, där uppe. Fasuta. Två stycken. Helikopter också. Nu kommer en helikopter jävel också. Enemy helo. Nu droppar de. En är down. Friendly loadout drop on the way. Target marked. Bring it down. Mot oss. Strike 3-1, good copy. Strike inbound. Han är död. Spring, spring, spring. Jävlar. Enemy soldier incoming. De är här ovanför oss, berget. Här, nära. Ta honom. Som sagt. Vilket jävla proffsmove, kolla! All right. Jag ser honom inte. Nej, han sprängde mig. Han sitter där och mountar. Yeah. Jag är down, jag är down, jag är down. Det kommer cluster på mig. Jaha, en av dem pushar också. Den är på dig också. Du kommer dö nu. Jaha, nej, det kommer. Nej, det var Norman. Nej. Hoppa på tåget. Leads move. Snoppar av och tar loadouten bara. Han är ju här under, tror jag. Fy fan, vilket jävla vilda västern move. Vart är loadouten? Den är där. Men jag precis på hörnet där var den i alla fall. Åh nej!
Oj, oj. Oj, hoppa upp tåget igen, hoppa upp tåget igen. Åh, vilket jävla move. Oj, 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 oj. Ägda, åh. Yes! Det är det bästa jag sett, döda honom. Yes! Där är hans kompis. Fan, han pushar mig nu tror jag. Nej, de är två stycken. Landa på taket i så fall. Nej, det gjorde jag inte. Jag är här. Nej, okej. Okay. De hoppar nu. Skynda dig. Tog en. Han föll för det, han försökte. Jag vet. De är någonstans. Ja, de kommer nu. Nu kommer det några andra, det är andra. En down. Jävla... En till död. Det är en kvar. Upp, han självpressade. Okej. Alltså den här jävla kylden är ju helt jävla sent. De kommer inte heller komma förbi. Nej, jag vet. Oj, det är fire sale. Fuck, vänta, jag måste gå ut och kolla så han inte går i koppen. Ja, det kommer han göra. Nej, han är inte på koppen. Han är i huset. Kyl längst under. Okej. Enemy UAV overhead. Han springer runt. Jag tror han drog. Nej, han är ju... Ja, han är på utsidan. Han är på koppen. Oj, han sköt mig med sin jävla eldshotgun så jag brinner. Hans kompis kommer droppa här. Han är här inne nu. Kommer trappan. Nej. Enemy dropping into the AO. Han kommer landa på taket. Han landade på huset bredvid. Han sprang in i huset bredvid. Fan, jag har ingen ammo kvar. Kom här! Han sköt mig precis, hjälp! Fire shotgun. Enemy UAV overhead! Okay. Enemy UAV overhead! Enemy UAV overhead! Han kommer upp. Jag vet. Stå inte så nära, det är bättre om vi håller avstånd så han inte kan skjuta med sin jävla eldshot. Jag har två nu. Vi är varandra. Ja, jag vet. Kommer upp. Ja. De ska inte flasha. Ja. Jag täcker den här sidan. Vänster. Ja. Tog igen. Team wipe. Bra. Teabagga, det är dags. Oj, någon sniper mig. Oj, jag skulle ha sniper mot mig. Jag behöver ett vapen. Det finns ju 1000 vapen här, jag förstår inte vad. Jag vet, men jag måste bara ta ett. Okej, nu är jag bra. Fan, vad grymt. Ja, det var grymt faktiskt. Revansch var det.